Vänta, oh, just det. Nu ska vi blanda. Nu blandar vi. Just det. Jag är inte lika snabb på att blanda. Som lika snabb som... Ja. Precis. Precis, jag lägger till att blanda och fixa. Oh, Jack. Okej, okay. Är du redo? Mm. Okej, okay. Godkänner ni den? Ja. Blandningen? Mm. Okej, okay, så jag kör direkt alltså. Go! Okej, okay, men det är lite jobbigt. Visst är det svår blandning, jag vet. Ja, det är svår blandning när jag inte får titta på den innan. Så. Okej, okay, nu kör vi. Alltså. Det här är inte så. Nej, jag gjorde fel. Om det är störningsmoment. Vad heter dina föräldrar? De heter Yvonne och Kalevert. Okej, hur gamla är de? Vem är äldst till att börja med? Pappa är äldst, han är 61. Han fyller år vilken månad? Han fyller i december, shit. Mm. Vad ska du köpa till honom i födelsedagspresent? Födelsedagspresent? Ja, precis. Mm. Jag ska köpa... Jag har inte bestämt det, kan jag säga. Jag ska nog köpa en bil. Dör! Det var det sjukaste! Det är det sjukaste jag någonsin har sett alltså. Vad säger kärleken? Bra. Var det därför du blev förälskad? Nej. Jag är så sjukt less. Herregud. Vad ska du ta det här?